om inte Moderna Museet tog in rondellhunden, då fick rondellhunden ta sig in på Moderna Museet. Och det var det vi gjorde. Och vi uppfyllde en av Lars Vilks största och sista önskningar. Att han blev exponerad på det museum som han ville bli exponerad på. I slutet på mars tog du med dig ett konstverk till Moderna Museet och ställde ut det under en utställning kallad Den tredje handen. Vad är det för utställning? Alltså utställningen Tredje handen, den har fått väldigt fina recensioner. Det är en bra utställning på Moderna Museet i Stockholm som handlar väldigt mycket om samhällskritik, satir och men även då religionskritik. Det stora numret det är en docka, en naturtrogen docka, först en påven som då blir träffad av en meteorit och man ser smärtan i påven, den här påvedockans ansikte, och den är det är en bra utställning, det är det, men den jag ansåg att den saknade ju en konstnär och ett koncept för att så att säga vara fullbordat. Vilken konstnär och vilket koncept? Ja, det är ju alltså i och med att den tredje handen, den adresserar ju då någonting som är religionskritik, och religionskritik är har ju gått och blivit väldigt känsligt i världens mest sekulära land, det vill säga Sverige. Och den finns ju då två konstnärer som har gjort sig kända för religionskritik idag, så att säga, alltså i vår tid, och det är ju då dels så är det Elisabeth Olsson, och tidigare Elisabeth Olsson Wallin, som slog igenom, eller hon bestod ju i samband med Euro Pride och den fotografiska konstutställning som heter Ecce Homo. Den ställdes ut bland annat i Uppsala domkyrka och i Sveriges riksdag, och den är en väldigt bra utställning där hon har bildsatt olika bibelcitat. Men sen är det då elefanten i rummen, eller hunden i rummet, och det är ju då Lars Vilks med hans konceptverk Rondellhunden, profeten M, som är tydligt religionskritiskt verk av en vågar jag påstå väldigt alltså helt alltså Lars var helt neutral inför religion. Alltså övertygat neutral om i relation till religion, gav aldrig uttryck för några religiösa preferenser i något sammanhang som jag kände och arbetade en del med honom ändå i några år, och vad jag kan påminna mig, ingen av de som han umgicks med närmare än vad han umgicks med mig, han berörde aldrig annat än att han var ointresserad av religionen på ett personligt plan, men däremot på ett kulturellt plan så tyckte han religion var lite fascinerande, va? Och då så gjorde han ju då, tog han fram då ett inför en konstutställning som heter Hunden i konsten, då Rondellhunden, profeten M, ett koncept då som han kommer sen komma att vidareutveckla. Och det kommer ju alla ihåg, eller då förhoppningsvis många ihåg, att den där rondellhunden, alltså det som publicerades var ju alltså bara de första skisserna, det var aldrig det fullbordade verket. Och det här föranledde ju då att han fick en fatwa på sig av Al-Qaidas ledare, ideologiska ledare, 2007, och kom sen efter den fatwan att behöva leva med inledningsvis skyddad identitet, men sen terrorattentatet mot honom i Köpenhamn 2015 så levde han alltså med polisbeskydd dygnet runt. Och det var i samband med det som jag lärde känna Lars Vilks lite mer på djupet. Första kontakterna hade jag med honom 2012. Jag skrev den första artikeln om just rondellhunden och vad den hade liksom släppt loss för krafter och sådana saker. Och jag kontaktade honom och bad helt enkelt artigt om att få publicera en avbildning och för noga med sånt. Eller är fortfarande, jag vill inte stöta mig med honom, och då fick jag hans tillstånd. Vilket inte var konstigt, för att han var väldigt generös med det, för att det här är en konstnärlig installation.
När jag hade skrivit den artikeln och vi pratade lite mer om det, så var han glad och nöjd med det. Och då sa han, ja Johan, nu är du en del av konstverket. För det är konceptkonst där, just att säga. Alla reaktioner, allt som skrivs och allt det som så att säga, föranleder i vidare bemärkelse ingår som en del av konstverket. Och Lars var en konceptkonstnär. Och de skiljer sig lite grann från andra, för det är hela tiden, andra konstnärer, för det är hela tiden pågående installation. Men det här verket då som ni ställde ut på Moderna Museet, man kan säga att det är Lars Vilks tolkning på Caravaggios David och Goliat. Vad exakt är det här verket föreställer? Ja, om nu ska jag luta mig lite. Så. Här har vi den. Sådär, och där är alltså originalet den här. Det här är ett av konsthistoriens mest klassiska verk. Då från 1500-talet. Och är en muralmålning i Villa Borghese då, i Italien, Rom i Italien. Och det är ju då David som då, förlagaren är David som till slut har då besegrat jätten Goliat. Och håller då med hans huvud i handen. Och här har ju då Lars Vilks bytt ut Goliats huvud mot då, profeten Ems huvud. Alltså rondellen mot profeten Ems huvud. Och det finns så att säga, speciell historia bakom den här. Det finns många tolkningar. Nu tänker jag ta ner för snart för verk i armarna. Så att, det finns ju då att svärdet har en inskription på latin. Där det står att ödmjukhet besegrar högmod. Va? Och det är en form av religionskritik i det här fallet. Om man då säger att rondell, alltså profeten Em, symboliserar islam. Men det är också intressant att se de som backar videon eller då går, du kan ju ta och tanka ner en bild på ledarsidan och till det här programmet. Det finns alltså en sorgsen blick från David i det här fallet att till slut besegrar han en motståndare som ja, var lite grann av meningen med livet. Det finns alltså många bottnar i det här. Och det här är en av sex målningar där Lars Vilks arbetar in rondellhunden som en del av ett klassiskt konstmotiv. Och fyra av de här målningarna, de ställdes då ut 2015 i Köpenhamn. Och det var sista gången alla fyra visades publikt, eller de här visades publikt överhuvudtaget. För att 2015 i Köpenhamn så utfördes en terrorattack mot utställningslokalen med syfte att mörda Lars Vilks, alltså mord genom terror. Och då gömdes de här fyra alltså motiven bort och då har stått i en källare sedan dess. Och man tryckte upp ett antal litografier, alltså grafiska blad. Det finns i totalt 75 ex av varje motiv. Och det var ju då de grafiska bladen som ställdes ut. Originalmålningarna har alltså aldrig ställts ut tidigare, men det här är ju då, de här fyra var en del av den stora turné som Lars Vilks inledde 2014 i Malmö och skulle ta ut i hela Europa för tryckfrihet och konstfrihet, konstnärlig frihet. Men den ställdes in då, och det här är då de här Lars kastades in i ett skyddat boende av polisen och de här målningarna och de grafiska bladen kastades in i ett skyddsrum mer eller mindre och har inte visats sedan dess. Hur togs det här då emot när ni kom med målningen till Moderna Museet? Ja, jag kan väl säga så här att de började misstänka att någonting var lurt, för att det som man får ju egentligen inte ta med sig in kamera med sig in, och Aron Flam var ju då med mig och fotograferade och dokumenterade hela förloppet, och då är det klart att de tittade på mitt staffli och de tittade på min väska, men de blev väldigt distraherade av kameran, och det förstår jag, för det råder fotoförbud på Moderna Museet, för att det Moderna Museet äger ju inte upphovsrätten till verket, va? Och den ägs ju av upphovsmannen. Så det är inga konstigheter, men vi fick fototillstånd efter en viss liksom, byråkrati där. Jag lämnade ifrån mig mitt lägg och vi
skrev på en massa papper, eller ett papper, att, och fick en regelgenomgång då att absolut inte filma någonting. Och sen så rörde vi oss inåt mot den här utställningen i tredje handen, och jag kommenterade den här påven som hade då blivit träffat av en sten, och sen går vi in, ställer upp stativet, upp med konsten, jag pratar in i kameran vad det här verket betydde. Och varför vi gjorde det, det var ju det att jag träffade ju Lars helgen innan han dog, sista helgen i september. Och då planerade vi just en utställning i Stockholm med som vi skulle kalla för Vilksveckan. Och Vilksveckan var ju då, alltså han hade en önskan att bli accepterad, alltså han var ju accepterad som konstnär, men rondellhundskonceptet var inte accepterat i vare sig kulturvärlden, konstvärlden eller i samhället. Och då hade jag kommit på den, tycker jag, om jag får säga själv, man är alltid förtjust i egna idéer, att vi ställer inte ut rondellhundskonceptet isolerat, utan vi ställer ut det tillsammans med andra konstnärer som har inneburit en skillnad i lagstiftning eller tillämpning av våra, alltså, universella rättigheter, så att tryckfrihet, åsiktsfrihet, tryckfrihet, yttrandefrihet och informationsfrihet, alltså våra universella rättigheter. Och då handlar det i sådana fall om konstnärer som Carl-Johan De Geer, Skända flaggan, som är känd av, tror jag, alla. Men det är alla, så att säga, det är lite grann där det konstverket är känt av alla, avskytt av många, för just för att den skändar ju den svenska flaggan, men dess konstnärliga verkshöjd är känd av tyvärr lite för få, vad den symboliserar och vad den innebär då för den svenska, alltså i den svenska kulturkontexten. Och den sorts Carl-Johan De Geers Skända flaggan, det är ett av mina favoritverk, inte för motivet i sig utan för vad den gjorde med den svenska konstutvecklingen. Det finns en annan konstnär som heter, som tyvärr är helt okänd idag för egentligen alla utanför konstbubblan, det är en konstnär som heter Leif Eriksson, som var dessutom var vän till Lars Vilks, och som har inneburit oerhört mycket för alltså konstens utveckling och det, alltså framförallt undervisningen på konstfack, vad får en konstnär göra eller någonting sådär, men det är en separat föreläsning. Men jag skulle också haft med artister som Lucinne, som bor i Sverige, från Pussy Riot, och hennes konst. Och den konsten är idag förbjuden i Ryssland. Putin har ju personligen beordrat att man ska elda upp allt av Pussy Riots konst som finns kvar i Ryssland. Så det, att man sätter in alltså Lars Vilks i en bredare kontext när det gäller just, och det är väl kanske lite grann att göra, om jag säger så här, den tredje handen på Moderna Museet, som då ska spegla liksom konsten som en del av en samhällskritik och religionskritik och satir. Så mitt koncept, skulle jag säga, om mitt koncept är Formel 1, så är deras folkrace. Eller ja, det alltså jag har ju då tillgång till den konsten som verkligen har kastat folk i fängelse eller så att säga inneburit på annat sätt ond, bråd, död. Va? Och den konsten tycker jag är mycket intressantare än någon som är lite så här satirisk chick, och någon katolik blir lite liksom ledsen i ögat för man gör någon satirisk bild av påven. Men det tycker jag har en ganska låg konstnärlig höjd, om jag får säga så.